Doc Venture snurrar på Yle Tema varje onsdag 10:10 tillsammans Yle TV2. Yle TV2? Jo. Genast säger jag fel. Kakkonen och ykkönen. 10:10 varje onsdag kan man se Doc Ventures på TV2 tillsammans med Mad Ventures, alltså Rico och Tunna. Och vi har Rico här. Du har inte med dig Tunna. Ja, någonting är inte här. Min siamiska tvilling. Var är han? Han har ont i halsen. Oj, nej, faktiskt. Det är sant. Har ni lärt er något nytt? För de är ju ganska så här, man lär sig mycket nytt när man ser på de här. Men vad har ni lärt er för nytt under de här senaste? Många olika saker. Nya sätt att tänka på ganska inte så lätta teman. Och vi vill inte säga att Doc Ventures-filmen har ett det enda sak som är tro, som är sanning och sant eller sant. Men vi tror att många temor har bara mennyt poteroihin juupas eipäs kaksi puoluetta ja musta ja valkoinen. Det finns många olika färger in between. Ja, att det inte bara liksom ja och nej. Det menar att varje film är olik och varje diskussion vill bli olik. Hej, du har skickat några bilder som vi bad att du skulle skicka från era resor som ni har gjort tidigare under Mad Ventures. Och här är den första. Ja, det här är från Rio de Janeiro i favelan heter Rocinha, som är den största favelan slummen i Latinska Amerika. Här har vi en kille som är 22 år gammal. Han heter Andrea och de var ganska strikt om hur kan vi filma där och så vidare. Ja, alltså du blir inte rånad här just nu. Nej. De gör ett body search. Okej, du ser ju inte glad ut. Nej, om jag ska använda ditt ord, kuumottavaa. Mycket kuumottavaa. Menee vaikeaksi, kun on pakko vaihtaa suomeksi. Niin todella siis niin kuin arvaamaton jengi. Kello 12 päivällä on erittäin tukevissa niin kuin kokkeleissa ja kännissä nämä jäbät. Siellä on potero, siellä on sarjatuliaseita, siellä on tarkkuuskiväärit, siellä on raivatut ampumasektorit. Sieltä pystyy hallitsemaan siis ylhäältä, sieltä pystyy hallitsemaan sitä favelan aluetta. Nämä jengit pyörittää huumekauppaa siellä ja toimii käytännössä niin kuin yhteiskunnan väkivaltakoneistona. Ne on niin kuin se heidän laillinen armeijansa ja poliisinsa ja vallankäyttäjänsä. Joo. Eli polisen kan inte gå till favela utan tankar och mycket. Ja, för att de här gängerna är för farliga för polisen. Jo. Ja. Människor i favelan, de inte tycker om polisen. De är bara victims. Ja. Vi tar nu nästa bild. Den här hade väl med gårdagens tidigare teman att göra. Ja, det här går på teman psyke. Okej, riktigt sant. Ja, vi har ganska intressant film om det. Det heter, på finska är det Albert Hoffmans LSD. Är det det som Tunna alltså går på här nu? Nej, det är inte LSD, men en är mycket similar. Okej, liknande som är ayahuasca i Amazon-indiansk kultur. Så han har tagit det där? Alltså. Jo. Eli tässä käydään läpi siis Amazonin intialainen hyvin yleinen ikivanha luonnonlääkerituaali. Ja tämä lääke on siis, sisältää DMT:tä, joka on yksi LSD:n kaltainen hyvin voimakas psykedeeli. Ja tämän rituaalin idea näillä heimoilla ja kulttuureilla yleensä on ollut semmoinen tietynlainen puhdistautuminen. Ja tässä siis ollaan useita tunteja, ehkä 6-8 tuntia kestävällä tripillä. En trip som tar 68 timmar med det här. Och sen alltså ritualen ska rena dig. Joo, jos se panisi pähkinänkuoreen, niin siinä selaa omaa alitajuntaansa. Niitä asioita, joita mieli työntää syrjään ja lakasee maton alle, jotka on välillä vähän pelottavia, mutta joiden läpikäyminen on myös helpottavaa. Okej, så att nötskale är att man går igenom saker som hjärnan vill ha sopat under mattan. Joo. Men det finns ju en orsak varför hjärnan sopar under mattan. För man kan inte tänka på dem. Kyllä. Och Tunna står och tänker på dem just nu. Tunna var hän oli erittäin peloissaan, sydän hakkas voimakkaasti ja varsinkin aluksreaktio oli häntä pelotti se voimakkaasti. Vad var filisen nästa dag? Hyvä. Okej. Ja, och det är inte drog.
det måste man säga att det här ayahuasca du kan inte ta och gå till klubben och något. Nej, det förstår man. I och för sig så ser det ju ut som alla finnar gör, alltså vi går ju dit och spyr. Hej Riku, tusen tack för att du kom hit. Man hittar alla teman på DocVentures på yle.fi/DocVentures. Ja. Så hittar man alla teman. Bra, tack för att du kom. Tack.